Som KF-ordförande här på Tjörn så vill jag hälsa er alla varmt välkomna till Sundsby som nu efter en ganska lång och kall vår börjar klä sig i skir vårgrönska. 17 maj det är en tradition att fira på Sundsby. Vi har gjort det ett antal gånger. Även detta år så tvingas vi konstatera att vi inte kan träffas fysiskt och det tycker vi är väldigt, väldigt tråkigt. Coronaepidemin håller Norden, stora delar av världen, i ett järngrepp som bekant. Och nu ser vi och hoppas kolossalt på vaccineringen som framskrider med god fart. Och då hoppas vi att vi kan få en återgång till det som har varit. År 2021, alltså i år, är det lite speciellt i Sverige. Vi firar nämligen 100-årsminnet av införandet av den lika och allmänna rösträtten, då även kvinnor fick rösta. Det införde Norge tror jag 1913. Finland var några år före. Äntligen då, efter årtiden av kamp, lyckades kvinnorna i Sverige övertyga manssamhället om att de också skulle ha den självklara rätten att få rösta i allmänna val. För oss är det ju tämligen obegripligt att det kunde vara en stor fråga. Med tanke på vilka insatser kvinnor genom århundraden har gjort i hem, i lokalsamhället och även nationellt. Helt obegripligt. Tänk på alla kvinnor som under de eviga krigen här mellan nordiska länder dessutom skötte hem och gårdar när männen var borta eller aldrig mer kom tillbaka. På samma sätt så kunde man säga att det fanns ett antal kvinnor, Margareta Wittfeldt är ett exempel på sådana, som under årtionden skötte stora gods och gårdar när deras män var ute i kriget eller hade dött i de här eviga krigen. På den tiden var allmän rösträtt någonting som var helt obegripligt för gemene man och även för överheten. Det var bara ett hot att de inte själva skulle få bestämma. Men sakta har det kommit, men fortfarande finns ju faktiskt ute i världen ett antal länder där kvinnor, flickor förvägras utbildning, rösträtt och uttaget behandlas sämre än djur. Och det är någonting som jag reagerar och vi alla här uppe i Norden reagerar våldsamt mot. Sundsby har blivit ett litet samlingsställe för det nordiska samarbetet. Vi är stolta på Tjörn över det och vi är stolta att vi har ytterligare exempel på det, nämligen det nordiska akvarellmuseet i Skäran. Otroligt omtyckt och populärt och besökt av tiotusentals människor varje år. Uttaget så är det viktigt för oss med det nordiska samarbetet. Under coronatiden så har det som vi har varit vana vid, att åka över gränser, kunna arbeta i ett land, bo i ett annat land i Norden, det har försvunnit. Man har sett vakter, poliser, ja till och med militär med vapen patrullera gränser som sedan andra världskriget har varit öppna. Den utvecklingen vill vi inte fortsätta med. Jag tror att alla är besjälade av längtan tillbaka till ett öppet Norden där vi har kunnat röra oss fritt. God vänner, låt oss avslutningsvis i väntan på den riktiga våren och sommaren, för det är fortfarande lite kallt här ute, så låt oss då på traditionellt sätt utbringa ett leve, inte bara för det nordiska samarbetet utan framförallt givetvis den 17 maj för Norge och Norges nationaldag. Det leve! Hurra! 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 Hurra!